Idag ska jag, Anna Winter för IPP Spain, visa er en härlig hörnlägenhet som ligger i en stor samfällighet med pool, tennisbana och bara 500 meter ner till kustvägen. Så, då är vi inne i lägenheten. Till vänster här så har vi ett mindre kök med utgång till en terrass på baksidan. Här har vi då ingång direkt från gatan och hela komplexet ligger i ett väldigt fint villaområde här i Torre Blanca, så det är lugnt och skönt. Och lite längre upp för gatan så finns det också en busshållplats. Vidare in i lägenheten så har vi här det första sovrummet. Sovrummet är på ungefär 12 kvadratmeter och det finns även en rejäl garderob. Nästan till det här sovrummet så finns det lite mindre sovrum som är på ungefär 8 kvadratmeter och som också har en rejäl garderob. Vidare in i lägenheten passerar vi det första badrummet som har badkar. Och sen kommer vi in i master bedroom. Och det är rejält stort med 15 kvadratmeter. En stor garderob. Och ett badrum precis intill. Också med badkar. Härifrån kan man också ta sig ut direkt till den stora terrassen som vi ska titta mer på. Lägenheten har nymålade vita väggar och ett melerat stengolv, ett lite mörkare melerat stengolv som har både lite grå och lite bruna toner i sig. Nu går vi in och tittar i vardagsrummet. Vardagsrummet är på ungefär 22 kvadratmeter. Så här finns det gott om plats för en matplats och en soffgrupp. Och sen kommer vi då vidare ut till den fina uteplatsen som är på ungefär 27 kvadratmeter. Här kan vi blicka ut över det gemensamma poolområdet. Lite längre ner finns det en gemensam tennisbana. Och luta över oss ut så kan vi också se havet. Nu står vi nedanför lägenheten som är där uppe och nu ska vi titta på poolområdet och trädgården.